mig nu. Lyssna. För lämnar du mig ensam en jävla gång till, då kan du dra åt helvete. Käften. Håll käften på dig. Jag älskar det. Fan vad jag älskar. Kom. Du och jag, Flav, ska dra in så mycket lovor så jag kan bada i dem. Hur då? Jag behöver bara hämta grejerna. Hämta någon annan jävla brud som har lust att sitta i 100 år, hörru. Vadå? Får du se Thailand? Framförallt får du bada. Va? Då är mormor käk. Tänkte om jag kunde hitta dig, kanske. Fan, Jannica, jag är busy nu. Skitmycket grejer. Okej. Okay. Men vadå? Busy, viktiga grejer. Viktiga business på gång. Okej. Okay. Behöver du hjälp? Nej, men lägg av. Gå. Gå. Stick hem till morsan, okej. Okay. Okej. Okay. Hallå, mamma. Hej. Lilla Louise. Lilla Louise är på väg till Paris. Hon är inte så resa precis. Lilla Louise var bara 17 år. Och snart så tog hon på garden. Ja, lilla Louise. Hjärtat är bankar på något vis. Tänk en hel vecka i paradis. Och lilla Louise, och naturligtvis, så om mamma då säger att vi blir bära i väska i taxidespa. För mannen från Söder som är väldigt snäll och lovar att visa Paris varje kväll. För varendaste gång som hon skulle gå ut så kyssade hon. Och så tiden tog slut. Kärleken kommer och kärleken går. Det som var tur, den kärleken. Woho! Vad heter du? Vad heter en sån här söt liten flicka? Ha? Lena. Lena. Vilket fint namn. Lena. Vill du ha mitt personnummer också, eller? Du vet vad jag vill att du ska göra, va? Stålarna först. Ja, ja.
Vad fan? Tjena! Ska vi knulla? Ska vi knulla? Va? Kom! Sånt här skönt knullar jag aldrig fått, sörre lilla jävla. Propp mig jävligt nöjd så fucking fan! Sandra! Inte när du knarkar, det vet du. Skulle jag kunna få snacka lite med Jannika? Jag sa, skulle jag kunna få prata lite med Jannika bara? Jannike är inte hemma. Så här sent? Det är inte så sent, Sandra. Jannika är på bio eller något. Medan du satt här hemma och söp. Och... Nej. Hej. Vem är det där? Kom, får se. Ja, kom. Mm. Kom, får se, får se, får se, får se. Sandra. Låt mig torka. Nej, men det... Vad fan? Vem är det där? Sen? Vem är det där? Det är ingen. Vad är det som har hänt? Inget. Vad fan, är inte klok? Vad fan, försöker det se ut som ett jävla luder? Vad är det här? Vad är det här? Men jag skulle bara ut och kolla ifall jag kunde hitta dig. Och vi kunde göra något kul ihop. Helvete. Du, jag visste att det skulle gå så här. Jag visste det. Och du lägger av mig och härmar mig. Nu, för du, jag vill inte veta av dig mer. Jag vill inte ha med dig att göra, okej? Okay? Öppna, kolla vem det är. Polis. Du, Lundgren. Vi söker Sandra. Ja. Vi måste få prata med henne. Vet ni var hon är någonstans? Vi är jätteoroliga. Ja, men om ni träffar henne så kan ni väl be henne komma hem? Får vi komma in? Mm. Har ni husrannsakan? Nej, men det är bra för er om vi får komma in. Hej då. Om ni ser Sandra så kan ni be henne ringa mig.